God morgon och välkommen till kökets middag. Idag ska jag göra en underbar torskrätt med räk- och dillsås. Och i såsen ska jag använda en fond som jag kokar på skalen från räkorna. Och jag kommer även ha i lite gul lök, selleri, morötter och en tomatpuré. Och till det kommer det serveras kokt potatis. Och när jag har skalat färdigt räkorna så ska jag börja med fisken. Och jag ska salta in fisken runt om och låta den dra lite, för då blir det som en liten snabbrimning av den här torsken. Efter det så ska jag börja med såsen, fräsa skalen av räkorna. Och de här grönsakerna kommer jag hacka ner ganska grovt, för att de kommer ändå silas bort sen när såsen är klar. Utöver räkor och grönsaker så kommer det såklart vara vitt vin och grädde i. Nu fräser jag räkskalen och grönsakerna till fonden. Och jag ska även ha i tomatpuré och bränna av den lite som att ta udden av den här tomatsmaken. Och det här tycker jag man ska göra, för det är väldigt enkelt. När du ändå köper hela räkor, skala räkorna, så använd skalen, för det blir så mycket godare till den här såsen. Tomatpurén behöver bara steka med några minuter. Sen ska jag ha i vitt vin, vatten. Och det ska få koka i 20 minuter kanske, så att räkorna släpper sin smak från skalet. Och vilket vin du använder, ja, använd det billigaste vinet du har hemma. Eller några slatta kanske. Nu har det här fått kokat ner till hälften ungefär och skalen och grönsakerna har släppt sin smak. Nu ska det silas av. Och sen ska jag hälla i massor med god grädde. Det ska också få koka ner till hälften så att man får en krämig god sås. Och under tiden såsen kokar ner så ska jag in med torsken i ugnen. Och 120 grader tills en innetemperatur på 47 grader tycker jag är lämpligt. Och jag har alltid en bra kötttermometer för att veta den exakta innetemperaturen på fisk eller kött. Den här såsen är supergod. Jag vill ha i lite vitpeppar. Och sen ska jag gå i med smöret precis innan serveringen. Fisken är klar. Den får vila lite grann bara. Potatisen är kokt. Det är dags att servera. Receptet hittar du på köket.se. Hoppas ni har en underbar dag.